Häng med på traktorrally runt Tåkern i Östergötland. Det är tredje gången gilt. Ett 30-tal veterantraktorer samlas i Vadstena och drar iväg på en underbar 5-mila-runda. Jag och min man har ett antal traktorer. Det här är en Farmala 1947. Idag ska vi ut och lufta den och åka Tåkern runt här i Östergötland. Sträcka på 6 mil. Det tar väl sin lilla tid för det här går inte så fort. Gubben kommer åka bakom, han åker på en Farmala. Ja, jag heter Sven Persson och jag bor här utanför Vadstena på en gård som heter Hagalund. Och jag har ju den här traktorn sedan styrs ett år tillbaks. Det är en Volvo Krabat. En traktor som Volvo började tillverka i mitten på 50-talet. Det var väl för att kunna möta upp mot Ferguson Gråsugga som då var en populär småbrukartraktor. Ja, Bengt Johansson heter jag. Bor i Lidkyrka, Lundby, Linghem. Och har åkt till Vadstena, åkat åker nog runt. Är här med en 814 och en 800. Har dragit 800 efter 814. 800 har jag plockat ner totalt i vinter och satt ihop en, lackat. Och fått den ungefär som jag vill ha den. Vilken snygg Case Agri King. Åh, vilken lackad Volvo BM 800. Den stora 814 får köra runt målsynket.